måste det vara. Vad med din familj i livet? Vad med det äppet lagt i livet? Du ska stå och stå du som vi alltid gjort. Och alla ska vara med. Vi har en gemenskap som ingen kan förstå. Är en lycka att finnas till, en skatt att gömma på. Sin upplevt är inte likt någonting jag sett förut. Det är nästan så jag tror jag kanske drömmer när jag ser dem. Det är min familj jag ser, jag känner det mer.